Okej, dags för dagens föreläsning. Först en liten påminnelse. Så det var alltså deadline för labbinlämning i tisdags. Och det är deadline ungefär nu för att registrera sig på presentation av labben. Jag tror det är 3 grupper som saknas på presentationsdagen. Så att alla utom 3 grupper tror jag har lagt in sig på schemat. I alla fall för en timme sedan. Så att titta efter, jag tror det var bara 1, 2 och 5 eller något sånt. Eller något i den stilen. Så kolla upp i Canvas om att ni har en tid. Och är det så att ni har bokat någon annan slott med handledarna så kan du meddela, uppdatera så att jag vet det. Det var en sak. Så det är liksom 20 minuters slott där på måndag. Men det är 15 minuter och sen att det ska finnas lite tid emellan att switcha. Vi kommer att vara 2 stycken och presentation eller frågor och svar körs på engelska. Inte på svenska, bara veta bara för förberedelsen. Sen finns som vanligt en liten påminnelse av lärmål och sånt. Att olika delar av matematiken ska försöka redas ut och organiseras. Nu har jag delat ut ett papper. För mig är det 2 sidor som kan jag visa båda samtidigt, men för er är de fram- och baksida. Det här är introduktionen till en bok som har lite grann samma syfte som den där, de föreläsningsanteckningar jag har till den här kursen. Nämligen att man vill gå igenom en viss del av matematiken och göra det med hjälp av funktionell programmering. I den boken använder de dock inte typat språk, utan de använder schema. Vilket gör att vissa saker som jag tycker man drar extra nytta av typningen får de inte ut därifrån. Men exemplet här tycker jag var ett lite trevligt exempel, så det kommer jag ägna en bra stund åt i dagens föreläsning. Så om man liksom ser massa text på den här första sidan och sen ser man en enda liten formel, lite mer white space en bit ner där. Jag har den också här. Så den följs av frågan, what could this expression possibly mean? Och det är lite grann det som vi håller på att gräva i den här kursen. Om man har någon matematisk notation så försöker man reda ut vad det kan betyda. Och nu är det inte så att jag förväntar er att ni har läst flervariabelanalys, Hamiltonsk eller Lagrange-formuleringen av mekanik och olika typer av avancerad fysik. Utan det här är som ett exempel på något i en matematisk text där man försöker få ut typer och förståelsen för vad det betyder. Och det finns ganska många, det är en väldigt kort och fin ekvation, men det finns ganska mycket saker gömda i den som vi ska gräva i. Om man då vänder på bladet för att lite grann motivera den här kursen så finns det en till formel som ser lite mer komplicerad ut på sid 2 med en massa stora parenteser och lite subskript och grejer. Och det är alltså den här bokens förslag till hur man ska tydliggöra vad den här formeln egentligen betyder. Och ni får väl avgöra på slutet av dagen om ni tycker att jag har lyckats bättre eller ej. Jag har en kortare formulering i alla fall. Kanske är svårläst också, men jag tycker den här är lite besvärlig. Det är alltså en massa, det är en väldigt tvådimensionell syntax, så det är lite svårt att skriva in den i datorn. Och det är fortfarande en del oklarheter vad det egentligen betyder. Men det är liksom det motiverande exemplet. Men om jag försöker läsa vad det står då, så är det alltså något slags mekaniskt system som beskrivs av en Lagrangian, en funktion från systemets tillstånd. Så det står där tid, koordinater och hastigheter. Så det är det här stora L i formen. L som dyker upp på 2 ställen. Det är den här funktionen. Och så står det att det här systemets rörelse kan beskrivas av är det pas? Är det bara stig? Eller? En kurva kanske man skulle säga på svenska. Men, ja, en kurva som ger koordinaterna för varje tidssteg. Så att vi har en funktion från tid till koordinater. Och sen står det då att den här ekvationen handlar om att tillåta vissa sådana kurvor. En kurva är tillåten om och endast om, så det är någon slags logik här då, gömt. Den uppfyller Lagrange-ekvationerna. Som då, det står också plural där, ekvationerna, och så står det traditionellt, ekvationerna beskrivs, och så har vi en ekvation.
Så vi har ju vissa utmaningar redan här att, att försöka reda ut varför för hela fridens dagar skriver de plural. Men det är inte bara, det är inte det enda saker som kan bli det. Utan vi behöver på något sätt förstå det här systemet. Jag repeterar ekvationen längst upp. Och en av sakerna som jag nämnde i förra föreläsningen var att om man ser de här krulliga delarna, partiella derivator, så betyder det att det finns mer än en variabel. Så det är inte funktioner från R till R, utan det måste vara funktioner från något mer än bara R. För då blir det då relevant att försöka hålla reda på om vi deriverar med avseende på en variabel eller med en annan variabel. Så det i alla fall ger en första liten hint om att den här funktionen L är då antagligen, om vi nu antar att R, reala tal, är bastypen här, att den är från R uppe till 2 eller uppe till 3 eller uppe till ett I då, där I är minst lika med 2. Så mycket kan vi på något sätt typchecka av notationen i sig. Så, och det här är liksom då, det verkar vettigt, för att det står också att Lagrange-funktionen är en funktion av tillståndet. Och det står att tillståndet innehåller både tid, koordinater och hastigheter. Så att det låter ju som att den har minst 3 komponenter. Så ett, om vi nu försöker förenkla det hela och säga att det, vi tar minsta möjliga fallet då, så kan det vara en koordinat, en hastighet. Och då blir det tid, koordinat och hastighet, 3 som är lika med i. Och om man vill vara lite mer, liksom bena upp de här 3 R:en lite grann, ungefär som vi gjorde på exemplet med integral optimering förra föreläsningen, så kan vi se att vi har ett tillstånd, system state, en typ som vi kallar för S. Och den är egentligen då en kartesisk produkt av 3 olika saker. Tid som också är ett reellt tal, Q som är koordinat och V som är velocity, hastighet. Så vi kan tänka oss att de är R allihop, men det är lättare att hålla isär dem i typcheckningen ifall man ger dem olika namn. Så vid varje tidpunkt, eller varje tillstånd i systemet beskrivs av en tid, T, av typ stora T, ett koordinat Q och så någon hastighet V av typ stora T. Så då har vi ett par saker som vi kanske kan komma ihåg här. I typerna, vi ser att L har typen T kryss Q kryss V i R. Okej. När man deriverar någonting med avseende på Q, så här partialderivata, så som jag nämnde förra veckan eller förra föreläsningen, så förutsätter det då att funktionen har definierats med ett variabelnamn som heter Q. Och den positionen som man menar att man ska variera när de andra hålls konstant, det är den positionen den bokstaven förekommer. Så vi antar då att det någonstans finns en definition av L som tar ett T, ett Q och ett V, och så är lika med något uttryck som ska bli ett reellt tal. Och bara för att vara, för att liksom något lite mer konkret känsla, så kan vi ta något som ser ut som man kan tänka sig känna igen från fysiken. Så en Lagrangian är ungefär ett energiuttryck. Vi behöver inte egentligen bry oss så mycket om det här, men det här är då tänkt att vara någon slags potentiell energi och någon slags rörelseenergi. Men bara för att ge ett konkret exempel. Det kan vara vad som helst i det här laget, så från ekvationerna har vi ju ingen ledtråd för det. Så att det här är liksom mest för att ha någonting att hänga upp det på i huvudet. Okej, men vi förutsätter då att det finns en definition med de här 3 variablerna i. Vi har lärt oss också att partiell derivata, liksom annan derivata, är en endofunktion. Alltså den tar någonting av en viss typ och ger tillbaka samma typ. Så att om L har den här typen, då ska också del L, del Q ha samma typ. T, Q, V, till R. Det som står här.
Så det betyder ju då att här till exempel, jag har den derivatan. Den finns, alltså hela vänster är det som är en subtraktion av två uttryck. Det borde rimligen de två uttrycken ha samma typ. Och även likheten och nollan bör också rimligen ha samma typ. Så att nollan till höger är faktiskt inte en nolla i meningen talet noll, utan det måste vara en konstant funktion som alltid returnerar noll. Annars blir det en konstig typ. Om vänsterledet är en funktion så måste också högerledet vara en funktion. Så till exempel så kan man tänka sig att funktionen är konst noll. Alltså en funktion som oberoende vilket argument den ger kommer att ge som svar noll. Så det är ett försök till att typchecka ekvationen baserat på att en av termerna i en additiv formel med subtraktioner har den här typen, och då borde jag också högerledet på samma typ. Så att vi har alltså ett exempel på en, ja, vi kan skriva så här, noll verkar ju också ha den där typen. Alltså en funktion som alltid returnerar noll oberoende vilken tidpunkt det är. Och här är då ett exempel, konst noll. Om man vill definiera den explicit så kan man säga att för alla tider, koordinater och hastigheter så är det svaret. Men ni kanske redan har noterat att det blir vissa saker som inte riktigt passar ihop här. I alla fall DDT, alltså när vi inte har en krullig D, då är det en operator som bara hanterar en variabel funktioner. Så att DDT har typen den tar en envariabel funktion och den ger ut en envariabel funktion som x, lambda x till x kvadrat, och sen är det 2x här. Okej, så det betyder att vi kan ju läsa ut från uttrycket här att det här uttrycket då, del L, del Q-prick, bör vara en envariabel funktion. Annars kan vi inte applicera den operatorn på den. Annars blir det liksom ett typfel i ekvationen. Så att, men först ska vi hjälpa det här att säga att okej, okay, det här ekvationen är, eller resultatet av deriveringen borde vara t till r. Och då har vi lite grann av ett problem. För att då har vi kommit fram till en annan typ för vänsterledet. Förut sa vi att den skulle ha typen t till q till v till r, och nu plötsligt ska hela det här vänsterledet, vi kan skriva left hand side, ska ha typ bara t till r. Då vill vi just det, om vi vill vara extra tydliga på den här så kan vi faktiskt skriva in t. Så då behöver man ju på något sätt lösa den här konflikten på något sätt. Det finns ett till sak som man också kan notera här. Att här så deriverar vi partiellt L med avseende på Q-prick. Och vi pratade lite kort om i förra föreläsningen att prick ovanför brukar vara en notation för första derivatan. I alla fall om det är derivatan med avseende på tiden, så är det ofta så det skrivs. Men det är lite konstigt att derivera med avseende på någonting som deriverar. Alltså om man ska skriva ut Q-prick. Alltså när jag säger att det är derivata så menar jag då att Q-prick är lika med dQ dt. Men liksom det här uttrycket som står där, det är någonting i stil med del L del dQ dt. Alltså det här verkar vara nonsens. Alltså det står ju för sig inte någon syntaxregel för vad man får skriva här i matteböckerna normalt sett. Men det jag sa förut att vi förväntar oss när man använder de här att det som står här ska vara ett variabelnamn. Och det variabelnamnet ska användas i definitionen här. Så att även där så måste man tolka detta lite mer fritt. Och det som man får använda som tolkning där är att
Q-prick, ja, det är alltså tidsförändring, tidsderivaten av koordinaten. Och det är samma sak som hastighet. Så när det står Q-prick så menar man liksom, visst, det kan vara detta, men i de här ekvationerna så är det egentligen V de menar. Så det här är del L, del V. Alltså derivata med avseende på det tredje argumentet. Så det här är positionen V som man vill delegera med avseende. Okej, nu är det så att det fanns en sak till den första beskrivningen. Det stod i texten som ni har framför er. A path is allowed if and only if. Så var är den här stigen som vi ska följa, den här kurvan? Så vi behöver föra in den någonstans. Och vi kan ju derivera en kurva om det är en endimensionell funktion. Till exempel, jag kallar den här för W, som en funktion från T till Q. Den skulle vi kunna applicera derivator på. Så nu kommer vi då, behöver vi på något sätt någonstans i de här ekvationerna klämma in den här kurvan så att ekvationerna verkligen handlar om den här kurvan och inte bara om Lagrange L. Sen fanns det också den här andra inkonsistensen i början som handlade om de Lagrange equations med S på slutet, ett plural. Och det såg ju också koordinater. Så att när vi skrev förut att i det generella fallet så kan koordinaterna vara endimensionellt koordinatrum. Så att även Q är en vektor och hastigheter är då en endimensionell vektor också. Vi antar nu, så att det här, i det fallet då så skulle vägen, den här stigen, den här kurvan, vara en kurva i ett flerdimensionellt rum. Men det är fortfarande en funktion från bara T till en koordinat, där koordinaten generellt sett kan vara tredimensionella rummet. Alltså hur den här kritan rör sig så här. Eller kanske mer troligt om det är den Lagrange som vi har förut, hur den rör sig när man släpper den. Okej, om vi sätter n till 1 så har vi då n stycken, ja, om vi sätter n lika med 1 så får vi en funktion från t till r. Och då kommer vi använda det i resten av exemplet. Och då är det bara frågan, var kan vi peta in den här funktionen? Så om man vet en viss kandidatkurva som kanske uppfyller den här ekvationen eller ej, så vill vi kunna räkna ut värdet på vänsterledet och högerledet. Men om vi bara vet var positionen är så måste vi också beräkna vad hastigheten är. Men först och främst kan vi säga att överallt där det står Q, så alltså argumentet Q till L, det är ju en treargumentfunktion. Det här Q, det här vill vi peta in resultatet av våran kurva. Så att Q kan vara lika med W, vilket kunde ju skrivas mer matematiskt gamla stilen med Q av T lika med V av T. Dessutom Q-prick som vi sa, vi förväntar oss att Q-prick är en hastighet, så det är alltså derivatan av kurvan. Om vi beskriver kurvan, alltså koordinaterna för en viss punkt i tiden och deriverar den funktionen, då får vi hastigheten i motsvarande punkter. Ja. Vad fick du att T går till Q ifrån? Det fungerar inte färdigt som bara Q. Betyder något Q? Jag sa att våran, alltså kurvan, för att det ska bli en kurva så måste man funktion av någonting. Det är inte bara en punkt så att säga. Och det är en funktion, alltså det är en kurva i den här meningen. Vi har t-axeln här och så har vi q-axeln här och så har vi en kurva av något slag. Alltså för varje t finns det ett värde på q. Det är så jag menar. Ja, från en funktion av tid, vi beskriver var den här partikeln eller liknande befinner sig som en funktion av tiden. Det kan vara en planet som, eller månen som går runt jorden, dess position längs banan kan vara endimensionellt. Om man vill beskriva det tvådimensionellt så kan det vara så att säga, x och y-koordinater för dess position. Och är det då tredimensionella rummet som vi verkligen bor i, så är det alla tre dimensionerna. Det som är trevligt kan jag nämna med hela den Lagrange-formalismen är att det är inget problem att ha endimensionella saker. I alla fall med månen
så är det inte bara relevant var den befinner sig utan också vilken vinkel den har. Alltså om den roterar eller ej. Och likadant med andra kroppar. Så man kan alltså beskriva en vissa objekt, men som en kritare så, det behöver beskrivas både var den befinner sig och var, hur den är vriden. Så det blir sexdimensionellt bara för att beskriva en krita. Då. Men, och då får man lägga till, här får man lägga till termer för rotationsenergi. Men i övrigt så är det samma formalism som fungerar. Hur som helst, det här, det jag skriver här är att vi ser på något sätt, vi kliver ur tiden och ser ett beteende som vi vill veta om det är möjligt eller ej, om det uppfyller ekvationen, är en funktion från tid till position. Så vi har en sån funktion i handen, vi kallar den W, och så säger vi att om vi har den funktionen kan vi också räkna ut i alla punkterna i tiden hastigheten som varande derivatan av positionsfunktion. Så att vi kan tänka oss en kandidat för W som funktion av t. Det kan vara någonting i stil med minus vt2 genom 2. Om vi har en vanlig gravitationsfält så förväntar vi oss att den kommer att accelerera neråt. Och om vi då deriverar den, derivatan av w till t kommer att bli minus 2, nej sorry, det blir delat med 2 också, minus vt. Alltså vi har en hastighet som i varje tidpunkt är så många gen som vi har gått sekunder sedan vi började. 0, 10, 20 och så vidare. Ingen luftmotstånd och annat plats här. Så det är bara för att hela tiden ha en intuition på vad som finns bakom. I alla fall, vi kan räkna ut Q-prick om vi vet ett W. Och från det så kan vi skapa en funktion som ger oss en trippel. Alltså egentligen, det stod i beskrivningen av det här problemet att vi har the path in the state space. Så att först hade vi definierat en sån här kurva som bara funktion från t till q. Men nu kan vi utöka den till en funktion från t till tripplar. Där vi tar tiden, nuvarande position och nuvarande hastighet. Så nu beskriver vi, trots att vi först hade en endimensionell problem, så beskriver vi det som ett tredimensionellt problem. Så nu är det, förutom Q här, så har vi också en axel någonstans bortåt som är hastigheten. Och så rör den sig då, inte bara så här, utan den också ökar hela tiden hastigheten. Så den försvinner bort i det andra planet här. Okej, varför skapar jag en sån här expand? Jo, för att expand av W är en funktion som jag kan ha nytta av för att få typen att gå ihop. Notera att jag hade här ett antal funktioner som gick från den här trippen till R. L, dess derivata, partiella derivata med avseende på Q, och också dess partiella derivata med avseende på Q'. Alla de förväntas i en trippel. Och om jag nu kan skapa en trippel med hjälp av W och den här funktionen expand, så kan vi sätta ihop de här funktionerna för att få funktioner som är av en variabel. Och det är då nästa. Jag kan fylla på så att vi har den här expand. Jag skriver bara x, w. Ja, egentligen. Ja, nu kan jag skriva det. Så t, w, t och derivaten av w, t. Så. Och nu kan vi göra så här att vi tar en funktion som förväntas en trippel och sätter ihop den med en funktion som ger en trippel. Så att om man nu ser det som två steg så har vi alltså, vi börjar med tid här någonstans och så skapar vi en trippel t plus q plus v och från det så skapar vi bara ett reellt tal. Och den här funktionen är expand W. Och den här funktionen är i det här exemplet del L del Q. Och då får vi totalt en funktion från T till R via den här mellanliggande trippen.
Så det här är då, jag försöker för något sätt fixa till uttrycket genom att göra en funktionskomposition av två funktioner. Så nu börjar vi närma oss någonting som faktiskt kan bli typkorrekt. Och som bara, som faktiskt använder sig av dubbel D, vilket är bra, för det stod redan i definitionen att vi skulle avgöra om en viss kurva var korrekt eller ej. Nu gör jag en till transformation. Jag skriver bara D för tidsderivatan. D2 för derivatan med avseende på ett argument nummer 2. Här. Argument nummer 2, det här var argument nummer 3. Och då får vi se om vi känner igen några termer. Ja, det var ddt längst ut, om ni har pappret i närheten. Och sen var det då derivatan med avseende på q-prick. Vilket vi har sagt, q-prick menar de v. Och då vet vi att den här har fel typ för att appliceras på en bara en tid. Och därför behöver vi skjuta in expand w för att konvertera tiden till en hel trippel. Alltså den talar om tid, var vi är och vilken hastighet vi har. Och det här uttrycket, hela det, då har vi funktion från t till r. Och på samma sätt, den andra termen i ekvationen som vi ska subtrahera, då var det derivatan med, det partiella derivatan med avseende på q, vilket är andra argumentet av l. Och den också förväntas en trippel in, så då måste vi sätta ihop den med någonting som skapar en trippel. Och sen högerledet minns vi att det var konst 0 istället för bara 0. Så det här är egentligen ekvationen som den var uppskriven. Och om vi förenklar den, eftersom vi behöver inte subtrahera och sen sätta lika med 0, så kan vi skriva den som det står längst ner här. Det vill säga tidsderivatan av den partiella derivatan med avseende på hastigheten efter att vi expanderat vår kurva är samma som hastighetsderivatan av efter att vi expanderat vår kurva. Om man nu försöker sammanfatta detta. Så nu säger jag att jag definierar ett predikat. För det var någon slags logik, alltså if and only if och sådana saker. Det de säger egentligen, the path is allowed och if and only if it satisfies the Lagrange equations. Så Lagrange är mitt namnet på mitt predikat. Det har två argument, L och W. L är en funktion från en sån här trippel och W är en funktion från tid. Och det här predikatet är uppfyllt om och endast om den här ekvationen gäller. Så jag kan alltså peta in ett visst uttryck för L och ett visst uttryck för W, expandera alla de här sakerna och räkna ut derivaten och se, är det här verkligen en rimlig rörelse för en viss partikel som ska uppfylla den här Lagrange-ekvationen. Och ja, som sagt, vi hade... Så vi kan alltså... Åtminstone, vi kan inte, det här ger oss inte en väg att räkna ut den omedelbart sett, utan det ger oss en väg att testa om en viss lösning verkligen är en motion of the system. Men det vi kan göra, vilket ofta används i matematiken och fysiken, vi kan sätta till ett polynom till exempel, ett andra grads polynom för den här sökningen, för den här vägen, och se vad händer med ekvationen då. Eller så kan man faktiskt, eftersom det är derivator med, vi kan faktiskt också göra en partiell diffekvation av detta. Och sen finns det metoder för att lösa ut det mer generellt. Den biten kommer inte gå så igenom i kursen. Alltså partiella diffekvationer, det finns det andra kurser som sysslar med. Men vägen från en mattetext till någonting av den här och sen kunna använda den för att testa om ett visst kombination av ett L och ett W uppfyller det. Det ingår. Och... För att göra det här någorlunda konkret tänkte jag försöka se om vi kan testa om våran kandidat här uppfyller ekvationen eller inte. Faktum är att bara för att provocera lite grann så vill jag först testa med en annan kandidat för W. Jag vill testa om W1, min första förslag, om identitetsfunktionen. Är det en okej rörelse, en okej kurva som beskriver en partikel i den här Lagrangen? Och då kan vi se, för då får vi en övning på att utföra de operationerna. Vi ska alltså beräkna derivatan av D3 av L efter X av I.
kolla om det är lika med D2 av L efter X. Vad är det? Jag har lite grann på valutationen där. Okej, hur beräknar man de här olika uttrycken? Vi kan ju titta först på tredje argumentsderivatan av L. Och nu, alltså den generella formen är ju generell. Men nu säger vi, okej, låt oss använda den definitionen av L som jag gav som exempel där i början. Om vi vill partiellt derivera det uttrycket med avseende på den tredje variabeln, vad får vi då? Vad är D3 av L av en viss tid, koordinat och hastighet? Någon förslag? Ja. Ska vi se. Just det, precis. MV, så 2 MV kvadrat genom 2, det vill säga bara MV. Och varför? Jo, hela den där första minus MGQ, den är konstant om man varierar V. Om man håller T och Q konstant kommer det inte att hända någonting med den. Så derivatan av den termen är 0, partiella derivatan, och partiella derivatan av den andra är då MV. Okej, okay. Det är första steget. Nu kan vi också notera att vi kan göra den här andra, D2 av L av T, Q och V. Vad är derivatan med avseende på Q av samma uttryck? Minus MG. Ja, minus MG. Och det här är ju ett intressant uttryck, för det här beror ju inte på varken T, Q eller V. Men det här är bara en konstant. Likväl, då har vi räknat ut de mittarna. Då är frågan, det här uttrycket, vad är det? Och för att räkna ut det behöver vi först kanske då beräkna x i. Så vad är x av i? Ja, x på vid är en funktion som tar ett argument t till en trippel av t, w av t, vilket var int av t. Kanske kan göra så. Vi ser nu den samtidigt. Det här är id av t. Och sen ska det vara derivaten av id av t. Då är derivaten av id. Nej. Id är funktionen lambda x i x. Den har, vad ska jag säga, hastighet 1 hela tiden. Alltså det är en partikel som rör sig med konstant hastighet. Och det, derivatan av den hastigheten är ju det som är hastigheten, det vill säga i det här fallet 1. Det här blir bara t då. Så om vi expanderar tiden till en trippel så får vi nuvarande tid. Vi får tiden som är positionen. Det här är var den befinner sig. Det här är liksom Q. Och så dess hastighet. Så dess, om du skulle rita i bara ett QT-diagram så skulle det bara bli ett rakt. Ja, det är lite svårt med den här. Vi får sudda den igen. Det där är id. En partikel som ökar sin Q-koordinat med 1 för varje tidsenhet. Och dess derivata, om vi nu sätter en etta här någonstans, dess derivata är funktionen som är konstant 1. Okej. Om vi nu kombinerar D3L med X-id. Så vi tänker oss det här uttrycket. Då ska vi alltså applicera den här D3L på den trippeln jag får av x-id. Det är en funktion från t till m gånger v där v är 1. Alltså
hem. Jag har bara satt in X-id här och expanderat att från ett T så kommer X-id och ger TT1 och sen kommer den här och ta ut ettan och sätta där och så multiplicerar den med en. Om vi nu tar och också högerledet. Det är olika deluttryck vi behöver här. Vad får vi då? Här har vi det smidiga situationen att D2L, om du minns, är en konstant funktion. Den ignorerar fullständigt T, Q och V och ger minus MG hela tiden. Så oberoende vad vilken path vi har här, oberoende stod id här eller den andra sökvägen eller sinus eller cosinus, whatever, den kommer ändå alltid att ge en konstant funktion som ger minus mg. Okej, vi börjar närma oss. Nu är det bara frågan, vad är derivatan av den här funktionen? Notera att nu ska vi ta en derivata av en funktion av ett argument här. Och nu har vi faktiskt en konstant funktion här. Funktionen här beror inte på t. Så dess derivata är den konstanta funktionen som alltid är 0. Så hela vänsterledet, alltså left hand side, här, är lika med funktionen t till 0. Och hela högerledet hade vi redan räknat ut att det var funktionen t, för det var ingen fel derivata, det var redan klara där. T till minus mg. Vad kan vi sluta oss till? Vad säger det här predikatet om paret L och id? Är id en okej beskrivning av rörelsen för det här? En rörelse, en kurva för det här systemet? Ja eller nej? Nej. Ja, så att man kan ju testa, är de lika? Ja, de är lika om och endast om 0 är lika med mg. Så att de är inte liksom symboliskt sett lika, men den här kan vi faktiskt förenkla. Det är samma sak som att 0 är lika med m, eller 0 är lika med g. Vad betyder det? Jo, det betyder att antingen har vi en masslös partikel, eller så har vi ingen gravitation. Så den har en fysikalisk tolkning även den här. Det går att röra sig med konstant hastighet i gravitationsfält, om man antingen gravitationsfältet är 0, eller om man inte har en massa ljus till exempel. Det rör sig med konstant hastighet. Nästan. Både då allmän relativitetsteori. Nu, det var många steg här. Men den här biten, beräkningen av de här sakerna, är mest för att visa att man kan nästan alltid få ut något konkret och testa sin känsla för det. Men att det är ganska många led. Alltså det är mycket som göms i notationen. Och framförallt så finns det typer som behöver kollas upp, och det finns ibland det viktigaste, alltså det som stod i texten i början, a path is allowed if and only if, och så vidare. Den här vägen, den där kurvan, den syntes överhuvudtaget inte i ekvationen. Och det är ju lite olyckligt då, kan man säga. Man är så kanske van på fysiken när man tagit fram det här att den liksom, det är implicit, men det kan definitivt löna sig att expandera ut den. Och jag tycker det är ganska trevligt att beskriva det i de här termerna, att man har ett predikat som relaterar ett system och en kurva. Så att den här kurvan kan ju vara beskrivning av ett annat system, eller det här systemet kan beskriva någon annan kurva. Och det kan också, man kan sätta in variabler på lite olika ställen för att testa vad det uppfylls.
Okej, det finns några minuter kvar. Då kan vi faktiskt testa även... Då behöver inte tavla mer. Ja, men vi behöver inte projektorn mer. Vi kan testa den andra lösningen också. WT lika med... Vad står det? GT kvadrat genom 2. Faktum är att vi kan vara lite mer frikostiga och säga att vi säger att det är A plus BT kvadrat. Vi gör en liten ansats här. Och så försöker vi se, vad händer då? Och många av de saker vi behöver räkna ut är redan uträknade. Om vi inte ändrar på Lagrangen så vet vi redan vad D3L av TQD är. Vi vet vad D2L av det är. Det enda vi behöver kolla vad XW är. Då får vi kolla det. X av den här W, G.T, är lika med T. Och sen då A plus BT kvadrat. Och sen ska det vara envariabel funktionsderivatan av A plus BT kvadrat funktionen. Så vad får vi då? Något förslag? Ja. 2BT. Okej, och så om vi nu ser på vad hela ekvationen är, så ska det vara derivatan av, och sen ska det stå D3L efter den här expansionen. Och då minns ni att D3L tar alltså ett trippel, ignorerat de två första argumenten, nu multiplicerar det tredje argumentet med. Så derivatan av funktionen som har en t ger en trippel. Men den ignorerar de första två komponenterna, tar den här och multiplicerar med m. Så det blir ju då 2m bt. Och sen högerledet. Då ska det vara, ja, då hade vi den här trevliga situationen att det här var en konstant funktion. Så oberoende vilken kurva vi börjar med, så får vi alltid funktionen minus m. Okej, den här funktionen är inte särskilt svår att derivera med avseende på tiden. Det är en konstant, eller det är en linjär funktion. 2mb är bara en koefficient framför t. Så derivatan av den här funktionen är funktionen t till 2mb. Då ska vi kolla om det är lika med funktionen minus mg. Så notera att man är inte van från matematik att skriva ut det här lambda t, men jag försöker vara envis på att alltid hålla typerna så de ska vara här. Nu är det två funktioner som ska vara lika, men båda funktionerna är konstanta. Så de konstanta funktionerna är lika om och ända som det konstanta värdet är lika. Så att det här kräver då att 2m b är lika med minus mg. Vi kan förkorta bort m, så får vi att b är lika med minus g genom 2. Så vad säger det här? Jo, att vi har en lösning av den där formen ifall den faktiskt är så att det kan vara vilket a som helst. Men b måste vara g minus g halva. Och det är just att vi kan börja på vilken höjd vi vill när jag släpper kvittan. Gravitationsfältet bryr oss inte var vi börjar. Det är a. Men dess rörelse, dess position i tiden måste öka kvadratiskt med tiden. Och dessutom konstanten framför den måste vara just minus g halva. Det är ett... liksom lösningen, om vi ansätter en lösning av den formen a plus bt kvadrat, så kommer vi fram till att a är fri och b måste vara minus g. Så det, man kan liksom använda det i vissa enklare fall i alla fall. Och som jag nämnde tidigare, den generella formalismen för den här är ju väldigt användbar i särskilt i fall när man har väldigt massa partiklar och saker som rör sig och kedjor och konstigheter. Men det är inte det som är fokus här, utan fokus är att
ta en matematisk test, försöka reda ut vad är definitionen i den, vilka typer har de, och sen kunna använda den för att testa egenskaperna. Okej, paus.